Cornelia, det blev 3-2 seger här mot KIF Örebro. Vad säger du om matchen? Nej, men jag tycker vi... Det var en bättre första halvlek än den andra halvlek. Men vi slet ändå på och det blev vinst till slut. Så. Är du nöjd med den här insatsen? Ja, jag tycker väl att vi borde höjt lite mer i andra och inte släppt lika mycket som vi gjorde nu då, men vi har mer att jobba på så att säga inför den kommande träningsmatchen. Du är inne på den första halvleken och vi leder ju med 3-0 där. Vad säger du om de målen vi gör? Nej, men jag tycker de var fina. Det var ju två i krysset där och så var det en förbi målvakten. Det var ju ett snyggt mål när vi hade man försvar högt och vi vann boll och så gjorde vi mål. Så det är där vi jobbar på och har jobbat med liksom. Så det är där vi kommer jobba vidare på. Så jag tycker det var ju bra. Mm. Och i den andra halvleken en liten annan matchbild och vi släpper in två mål. Vad säger du om det? Nej, det var inte lika bra. De hade mer spel och vi fick försvara mer och vi tappade lite i markeringsspelet och hur vi skulle jobba i positionsförsvaret. Så det är något vi kommer jobba vidare på. Du kom ju senast från KIF F19 här. Hur var det att spela mot dem? Nej, men jag var extremt taggad. Lite nervös såklart, men det var bara kul att få möta mina gamla lagkamrater liksom och få en vinst på det. Det är alltid kul.